Så här låter grundkompet i den här låten. 1, 2, 3, 4. Det finns några typiska break och fill i låten som kan vara bra att kolla in lite extra. Så här ser det till exempel ut när vi spelar från den sista takten i versen och en bit in i sticket. 1, 2, 3, 4. Och så här ser samma sak ut riktigt långsamt. 1, 2, 3, 4. Och till sist några olika varianter på grundkompet och på fillen. 1, 2, 3, 4.